Jag skulle vilja klättra i berg då, utomhus. Spanien, Frankrike, USA. Och resa runt och klättra skulle jag vilja. Har du en extra biljett till mig? Kommer från en jätteliten klätterklubb. Så nu finns det flera hallar och riktiga tränare. Så det är mycket mer hjälp man får med sin satsning. Ja, alltså, vi har ju Harry. Det är vår tränare. Jag tycker att han beskriver väldigt bra. Ja. Det känns som att han har egen erfarenhet och kan utveckla oss genom det. Ja. Sen har vi också vägledare på skolan som hjälper oss att med träningen och skolan så att det går ihop och så också. Nu när vi har idrott på schemat så har man tid för både plugg och kompisar. Speciellt det här med att plugga. Det får man mycket mer tid för nu när man har idrott på skoltimmarna. Sen är det en ganska liten skola också, så det är väldigt mysig gemenskap. Och det finns mycket mer förståelse hos lärarna för ledighet för tävlingar och man kommer lite sent för träning. Det är inte så mycket läxor heller, så att man har chans att ha kvällsträning om man vill det. Jag är nöjd med mitt val. Liksom. Jag med.